Nu känner ni igen mig va? En fisk på kroken och precis lika lugn som vanligt. Oj vad den drar. Kom hit då lilla fisk. Jag och Sara åkte till ett vatten som fullständigt kryllar av fisk. Och vi ska fiska upp alla fiskar. Problemet är bara att jag och Sara är inte på samma lag. Alltså vad händer på andra sidan? Jag vet inte vart Sara är och den drar. Jag får hova den här själv då. Idag ska vi sätta 2 fiskemetoder mot varandra. Den ena metoden är som en saftig hamburgare på vilken restaurang som helst. Man vet vad man får och det är spinnfiske med klassiska drag. Och den andra metoden är mycket elegantare. Det är som den lyxigaste sushin du kan tänka dig. Oh my god. Flugfiske som kräver både precision och tålamod. Det låter som det blir en challenge idag. Ja, idag blir det fly versus spin. Och reglerna är väldigt enkla. Vi fick faktiskt en kommentar från Marcus där han skrev att nästa gång vi tävlar i centimeter, lägg ihop alla centimeter av fiskarna man fångar. Vi kommer ha 8 timmar på oss. Men vem ska fiska med vad? Alltså, jag känner mig manad att ändå köra på flugfiske. För jag har kört lite flugfiske innan och sen känner jag mig ändå ganska elegant idag. Ja, men det är du faktiskt. Men vi måste ju köpa tillbehör. Och du måste ju köpa spö då. Vi måste dra och shoppa och det är nu. Ja, vi men ses där. Jag kommer fiska med mitt haspelkit så jag behöver inte köpa något förutom beten. Så jag börjar med att kolla lite här borta. Jag har fått tips om att köra lite med glitter och jag har hittat en riktigt nice. Den glittrar liksom i 3 olika färger. Så den här kommer jag ta. Och sen ser jag att de har myran vipp här och den måste jag ju bara köra med. Jag älskar myran. Så den tar jag också. Och sen har de Toby Jointed och droppen Maxi från Abu Garcia. Och snygga heta färger. Man skulle ha lite orange och lite grönt fick jag höra. Så de här 4 kör jag på. Nice grejer du har hittat då. Det här ser ju stekhett ut. Och det är ju grejer vi känner igen. Ja, men det här tror jag på. Nu är det dags för dig att hitta lite. Yes! Så vi ska gå bort till en flugfiskehörna då. Då ska vi se här. Den här ser ju helt perfekt ut för ändamålet. Det är ett 4-delat flugfiskespö, klass 6. Som har rullar med påspolad lina, allt är klart. Det är nog bara att sätta igång och börja fiska med. Det enda som saknas är ju lite flugor och det ska vi få lite proffshjälp från grabbarna som jobbar här på Fishit. För de har ju stenkoll på vad som funkar. Här har vi Marcus på Fishit här i Ludvika. Och jag tänker att han om någon borde ha koll på vad jag behöver för flugor till det här fiskesättet. Så du har lite SR-rockar med dig kanske? Jag har till och med förberett här. Aha. Så att, här har vi lite som har gått bra nu på hösten. Ja. Lite streamers och sånt. Det är grymt. Klappat och klart då. Tack för hjälpen. Vi befinner oss idag hos Sportfiske Smedjebacken. Och jag är ju inte superhaj på det här med flugfiske. Så jag har tagit in lite extra hjälp. Och det är ifrån Micke som jobbar för Sportfiske Smedjebacken. Micke, du kan ju det här som rinnande vatten. Det har ju blivit en och annan timme här nere. Ja. Så är det ju. Och du flugfiskar även en hel del själv. Ja, det händer. Ja. Det är ett kul fiske tycker jag. Ett fint spö att få tag på. Känns hett det här tycker jag. Och det sitter ju då någon form av flytande lina på den som jag har förstått. Och sen har jag inte förstått så mycket mer faktiskt. Gud vad roligt. Måste öva svingen så här när man får in den. Nu är det bara att välja fluga som är kvar. Och vilken tänker du att vi ska börja med? Jag tror ju att den vita med grönt skulle funka ganska bra här idag. Det var den som Marcus från Fishit också verkligen rekommenderade. Ja. Hittad och klar. Nu ska vi bara vänta in Hanna och se vad hon ska köra med. Sen börjar tiden. Spinnfiske kanske inte riktigt är rocket science, men regnbågsfiske är ju lite nytt och väldigt, väldigt nytt för mig. Och jag fick tips från Patrik här på Smedjebacken att jag ska börja med den här. Och då kommer jag bara veva i vanlig takt och ibland göra några stopp. Och det är då de kan hugga på. Så den här tror jag på. Jag är så jäkla redo nu. Jag är också det. Ja. Okej, 8 timmar börjar nu. Nu! Ja, då kör vi. Kör!
dags för första kastet. Och jag ska erkänna att jag är lite smånervös för att det blir så. Jag har ju flugfiskat en del gånger innan, men det är med så himla långa mellanrum så man hinner liksom aldrig riktigt vänja sig vid det. Vilket blir lite så här, aha, man måste få in snitchen och sådär. Men jag har faktiskt fiskat regnbåge en gång förut på fluga. Och det var när vi fiskade i ett putentikvatten som heter Villingsberg. Och då flugfiskade vi faktiskt. Och då fick jag en gigantisk regnbåge på fluga. Och det var första gången jag flugfiskade och även första gången som jag fick en regnbåge. Och då hade jag liksom inte så mycket erfarenhet från regnbåge. Så jag var så här, är det här en stor regnbåge? Är den fin? Alltså jag visste inte. What's the normal size of this one? Och det visade sig att den var helt gigantisk. Yeah. Woohoo! So cool. Första kastet. Gud, jag är så taggad nu på att få en regnbåge. Åh, vad snyggt den går. Så nu i någon timme framöver måste jag bara liksom öva på att få in lite snitsen här, hur jag gör och sen så hoppas jag på att regnbågen vill hugga på min fluga. En nackdel tror jag med det här, det är självklart att man inte kommer lika långt som när man spinnfiskar. Så man kan inte täcka lika mycket vatten, men om regnbågen står här, då räcker det med om du kommer bara 4-5 meter. Och sen kan du låta flugan liksom åka med nästan lite i strömmen och bara dra hem den lite så här. Så kommer det, om det finns en hungrig regnbåge så kommer den hugga på flugan. Och då kan jag lova er en riktigt kul fight. Jag ser fram emot det. Jag känner att jag har fiskat av den här platsen nu och fiskarna verkar inte stå här. Så jag tänker gå lite längre upp och jag har inte världens bästa tålamod. Så är det. Nu drar vi. Går det bra? Det går bra. Jag håller liksom fortfarande på att öva och få in den här rätta snitchen. För det tar ju ett tag innan man kommer in i det. Jag såg. Du ser ut som ett proffs. Du bara... Tack Hanna. Nej men det ska nog gå bra idag. Den låg och solade där. Den låg på stenen och solade. Det var helt sjukt. Det bara hoppade ner en fisk i vattnet. Jag tror att den låg på stenen och solade typ. Jag hör på vår hjärtinfarkt. Det var helt sjukt. Precis bredvid mig. Nu är de här. Alltså nu måste jag i med den här fort. Så ja, det är bara en tidsfråga tills de kommer på. Och jag känner att den här platsen som jag står på just nu, den är väldigt het. Och det är väldigt fint och ja, men som sagt, det är en tidsfråga. Jag och Hanna, vi har glidit ifrån varandra en bit. Jag står här där det är väldigt öppet och supernice att flugfiska. Så jag vet inte riktigt hur det går för Hanna, men jag tyckte att jag hörde någonting. För hon är inte bra på att vara tyst, den där tjejen. Det var helt sjukt. Jag tror inte Sara har fått någonting, för hennes vrål hade man ju inte missat. Och det är ju bra, för jag vill ju få före, eller i alla fall en stor, eftersom det är ju tävling. Jag måste få långa regnbågar. Jag hade ett hugg! Jag hade ett hugg. Så det känns som att hon eventuellt kan ha fått någonting som jag inte riktigt vet om än. Men det kommer jag få reda på om ett litet tag. Jag kämpar på här. Vi har sett lite vak och grejer här också, men inte riktigt fått dem att hugga än. Men nu känner jag att jag börjar liksom komma in i den här flugfiske-viben. Så man kommer liksom längre och längre, vilket är skitkul. Ja, de är aktiva här, men än har jag inte fått upp någon. Jag har! Åh shit, jag har! Jag vet inte vart Sara är och den drar. Jag får hova den här själv då. Shit alltså, den är fin. Vi ska se här. Tur att jag har hoven här. Aj. Oj vad den drar. Kom hit då fisken. Kom hit då lilla fisk. Det är inte lätt att göra sånt här själv då. Men det ska gå. Det ska nog gå. Kom sig. Aj. Yes. Uff, jag har den. Alltså så kul, det är så sjukt för att jag kände ju verkligen precis innan att jag hade ett hugg, tog 1-2 kast och sen smackade den på. Kanske inte samma, men ändå.
Och jag lyckades hova den själv och så. Det är alltid lite svårt och stressigt, men jag är så glad. Men vi ska ta en titt på den och vi måste ju mäta den. Mätbrädan är blött och jag kommer mäta den direkt i hoven. För det är lättast så. Och ska vi se här, jag ska bara snärta ut allting. Den är 45 centimeter. Fin fisk! 45 centimeter till Team Spinnfiske, men nu vill jag fånga en ännu större. De har ju plaskat sjukt mycket precis där jag kastade och under här också. Jag har! Nej! Shit! Jag hade. Gud! De står verkligen här. Jag hade den precis här. Ja, Hanna, här står du och trycker i buskarna. Ja, jag försöker gömma mig från dig. Ja, men det lyckades inte. Hej. Hur går det? Det går bra, jag har fått en. En? På 45. 45. Ja, men det är inte svårslaget känner jag. Nej. Jag måste ju vara lite kaxig nu här när vi liksom är mot varandra. Ja. Men bra jobbat. Tack. Nu får jag lite press här. Usch. Jag måste leverera nu, men det är skönt att mina kast i alla fall kommer ut ganska långt nu. Jag är inne på det orangea på rullen. Det betyder tydligen någonting bra. Jag har ju haft lite efterföljare och lite hugg och sånt, men eftersom de inte riktigt verkar nappa just nu så kommer jag ta min älskade favorit Myran. Jag älskar Myran och det här är VIP och den är 12 gram i silver. Den tror jag stenhårt på. Jag har ju ett spö från CVC, Rebel, och den här är 5-15 gram. Och det är ett high-end spö. Tillsammans med en Kapperdan-rulle VXM 700 i storlek 2500. Som är helt perfekt för abborre och regnbåge och den är sjukt skön och stabil. Så den kan jag verkligen rekommendera. Och jag och hela teamet kör med Kapperdan-rullarna, många är här. Och vi är sjukt nöjda. Så om ni också vill ha prisvärda, bra, hållbara rullar så lägger vi länk i beskrivningen. Vi har massa olika att välja bland. Nu kör vi Myran. Upp till bevis, jag litar på dig. Är den där? Ja. Men de känns lite loja eller? Ja. Det var precis här jag såg den. Åh, vad coolt. Oh! Vilket hugg! Shit! Det är bara en tidsfråga tills jag får en då. Alltså vad händer på andra sidan? Hanna är ju steket där. Hon hittar sitt lilla hörn där alla verkar stå. Det är så klart vatten så man ser verkligen när de följer med hela vägen in. Jag kämpar ju på här med min fluga och det som är ett litet problem är att det är väldigt, väldigt strömt just nu för dörrarna är väldigt öppna så det kommer väldigt mycket vatten. Vilket gör att fluga inte är det optimala. Det ska absolut funka och det är ingen ursäkt till om jag mot förmodan skulle förlora. Verkligen inte. Men det gör det lite svårare. Men man gillar ju ändå utmaningar så här står man och kämpar och kämpar och kämpar. Så tänker jag att när den där regnbågen väl sitter där, då är det ju värt allt vi har kämpat för. Jag har! Oj, shit vad den drar! Jag kommer att hova! Jag tror det går bra! Uff, det kanske är stor! Jaha, du! Jag har hoven här. Oj! Oh shit! Är den fet? Jag ser den inte ens! Jäklar du kämpar! Ah. Oh. Se till hur jag ska komma, Anna! Det går bra, tror jag. Bästa, Hanna! Det gick så bra så. Så himla kul! Det ser ut som samma storlek ungefär som den tidigare. Men jag kommer ta upp och mäta den på en gång. Och i hoven här igen. Så den är 48 centimeter lång. Ja, lite längre än den tidigare. Åh, vad roligt. Men jag kommer släppa tillbaka den här nu och fortsätta fiskandet och på min älskade Myran.
1 december öppnar vi den första luckan av Kanal Gratis fiskekalender. Med 24 grymma produkter för gädda, gös och abborre är det inte konstigt att den här kalendern har blivit sjukt populär. Dessutom gömmer det sig en guldbiljett i en av kalendrarna som ger dig och en vän en maxad fiskeupplevelse tillsammans med mig och Tobias. Kom ihåg att vår julkalender visas på Pluskanalen kanalgratis.se+. Vi öppnar luckorna tillsammans med er varje morgon, 1 till 24 december. God jul! Och jag har. Oj, vad den drar. Oj, oj, oj. De är så starka också. Det är helt sjukt vad roliga huggen är. Oj, vänta. Nej, den släppte. Ska vi ta mig till hoven? Jag kanske ska lägga den lite närmare mig. Helt sjukt vad de är starka. Jag hann inte se hur stor den var, men så kul. Gud vad roligt här. Alltså jag har krigat på så mycket nu och känner att jag behöver en liten paus, så vi läser lite kommentarer. Vi har fått en kommentar från Emil som vill hälsa till sin flickvän Ida att de ska fiska regnbåge tillsammans. Och det tycker jag verkligen ni ska göra, det är superkul. Vi fick en kommentar från Ronny som skriver att jag och Hanna är hans favoritfiskare för att vi är otroligt underhållande. Superkul att höra. Och han skriver även att nu går vi mot höstfisket, vilket innebär svalare tider. Och Ronny, vi kan garantera dig att det kommer komma roliga höstvideos med mig och Hanna. Vi fick en fin kommentar från Yvonne som undrar hur vi alltid kan vara så snygga när vi är ute och fiskar. Och tack så mycket för det, Yvonne. Man behöver inte vara ful bara för att man fiskar. Och vi har Ullmax att tacka för det, som har gett oss sjukt snygga och bekväma kläder som verkligen kommer komma till användning nu under hösten. Vi har fått en kommentar från Ted som säger att om han får en hälsning så kommer han tvätta all sin tvätt till sin mamma i en hel vecka. Så här har du din hälsning, Ted. Det är bara att börja tvätta. Jag ska bara kolla här en gång. Eller om det är svårt att kasta här. Nej. Jag kan stå här, det blir bra. Jag har. Nej, den släppte. De står här, Sara. Jag har ingen hov. Den drar. Där är den. Oj, nej. Så, tack för hjälpen. Snyggt. Jag tar upp den, gör en snabb mätning. Jag tror att den är ungefär samma size som tidigare. Men det här ska gå lite snabbt nu. Och den är 45 centimeter. Superkul. Jag släpper tillbaka den. Hej då. Simma lugnt. Så kul. Jag undrar verkligen hur det går för Sara. Jag tänker att vi ska gå och hitta henne och kika lite. Jag tror hon kan ha det lite tufft med fluga, vilket är jättetråkigt, men jag vet inte, hon kanske har fångat något. Vi går dit. Sara, hur går det? Aj, alltså det är svårt det här på fluga alltså. Jag ser hur du bara kämpar och du måste vara helt trött i armarna, eller? Ja, jag kämpar och kämpar, men det känns inte riktigt som att... Alltså jag vet inte om det är jag som inte har fått in det eller om regnbågen inte vill ha flugan. Och sen blir man ju ändå lite begränsad när det kommer till flugfiske. För man kan ju inte riktigt stå överallt just för att det behövs så mycket plats bakåt. Och då är det ändå lite svårare att kunna testa nya ställen och vara verkligen där man är. Men du verkar vara on fire. Ja, men jag tycker att jag tänkte komma till dig, du ser ut som ett riktigt proffs. Det ser ut som att du flugfiskat hela ditt liv. Ja. Men det verkar ju vara som att de kanske inte är så sugna på att fluga just nu. Nej. Tråkigt, men du får fortsätta kämpa. Ja, vi kämpar på. Vi ses snart. Ja. Nej. Nu har vi 1 timme kvar av den här
flugfiske versus spinnfisketävlingen. Det ser lite mörkt ut för flugfisket, men vem vet, mycket kan hända på en timme. Så vi kör in nu i kaklet tycker jag. Tiden går verkligen fort när man har roligt och under den sista timmens fiske hände det inte så mycket mer för varken mig eller Sara. Idag blev det äntligen en seger för mig och mitt spinnfiske. Sara kämpade på hela vägen in i mål, men idag var inte flugfiske den rätta melodin för att fånga regnbåge i Kolbäcksån. Idag funkade spinnfiske mycket bättre, det var mycket mer effektivt. Och generellt så tror jag ändå att det är det just för att du kommer längre, du kan kasta av nya vatten snabbare och du kan göra fler kast helt enkelt. Dock så är det väl, när man väl får en fisk på flugfiske så är det 10 gånger roligare än spinnfiske. Men idag så fick inte vi uppleva det för det blev ingen fisk på fluga. Dock har vi kämpat på riktigt bra, jag har kastat och jag tror att man kommer känna sig lite seg i armen. Men för den här gången så, nej, 0 till fluga. Det var som jag sa i början med spinnfiske. Man vet alltid vad man får. Som en saftig hamburgare. Om någon av er där hemma vill vara lika elegant som jag har varit idag så har ni chansen att vinna det här flugfiskesättet. Och det gör ni genom att följa Fishit på Instagram. Vi lägger en länk i beskrivningen och sen kommer ni tillbaka till den här videon och kommenterar att ni har gjort det och vad ni vill se mig och Hanna göra nästa gång. Jag tycker att du har krigat på så bra idag, Sara. Och tack till Sportfiskes Smedjebacken som har tagit väl hand om oss och vi har haft det riktigt bra här. Om ni är sugna på att fiska här själva så lägger vi en länk i beskrivningen till det. Och sen så får ni gärna som vanligt gilla och prenumerera så hoppas vi att vi ses alldeles snart igen. Hej då! Tja! Stenkoll på vad som funkar. Oj. Blooper! Oj, shit! Jag kan nästan inte hantera den. Ser du den? Nej, Det är konstigt då. Det är konstigt. det där tror vi på. Ja, men det gör vi verkligen. Bra. Vadå bra? Alltså Tommy, Jag ska inte... Alltså, konstigt igen. Jag vill verkligen ta en bild med den här nu när jag var på myran.